Så här ser swivelen när den kommer. Så här ser den ut. Här finns det alltså en sladd här för att kunna sätta in i iPhone. När man inte använder den eller kör en annan enhet så kan man stoppa den där. Här finns batterier. Vill man inte köra batteri kan man ju köra en sladd där. Men då ska man ju tänka på att då kan den inte vrida sig 360 grader. Och sen går den att montera på ett stativ. Det går lika bra att ställa den på ett bord. Och så är den platt så här för att man ska kunna förvara den lätt i en väska. Så fäller man upp den så. Och sedan här så finns det en ratt. Så att man kan justera tjockleken på det man vill köra. Mobiltelefonen så kan man sätta i så här. Och så vänder på den. Så finns det en liten grej här som klämmer fast. Man drar ner den. Här är ett litet hål här framme. Där. Det är ju bara för att om man vill köra den i FaceTime med front-facing camera. Så ska man kunna komma åt hemknappen där. Eller om du kör front-facing camera här. Så. Se. Där är swivel-appen. Så kan man sätta den så att man kan komma åt knappen där också. Om man vill. Och så kan man alltså. Sätta i den här sladden här. Då får man lite extra funktionalitet. Se om jag kan sätta tillbaka den. Så. Extra funktionalitet så som att man med den här då kan stoppa och starta inspelningen. Och att den fungerar som en mikrofon. Det gäller alltså bara när man kör det med en iPhone eller en iPod. Man kan inte ha hur tunga grejer som helst. Den här, det är mobiltelefoner, kanske en webbkamera. Man kan också ha kompaktkamera. Jag kör med en Kodak ZI-8 där nu. Här. Så är startknappar och lite sånt. Sätta igång den här nu. Likadant på den här markören. Så nu har jag liksom ingen app att köra mot. Men den kommer att börja följa här ändå. Nu följer den som vanligt. Ni ser, nu följer den inte med upp och ner. Det kan man också få när man kör iPod-appen eller iPhone-appen, att den följer med upp och ner då. Det jag kan göra det är att jag håller in den ena knappen här. Då kan jag få den att tilta med. Jag kan trycka en gång till och då hamnar den i sportsmode och är mycket snabbare med. Kommer jag lite nära där. Om jag går över till det vanliga modet igen här, ska vi se, där. Då ser ni, då hänger den inte med längre. Då måste jag gå långsammare. Och detta är ju, det här läget är ju till för när man kör föreläsningar och sånt. Och liksom då är man i bilden och så, den följer inte hela tiden för att det är precis när du går ut ur bilden eller nästan så att du har hamnat ur bild ett tag, då följer den efter. Istället för att ha det som det är i den här snabba. För då kommer den följa dig hela tiden bara du rör dig lite. Och då kan det bli jobbigt för den som tittar. Och trycka ytterligare en gång på den. Den här. Då följer den inte med alls om jag vill stoppa den. Min primära användning det är egentligen att jag tänkte använda en sådan här. Och köra via Bambus en webbkamera. Och då är det så att med swivel. Så kan man få med en sån här adapter som passar i ett kamerastativ. Hoppas inte det börjar regna för mycket. Det regnar ute nu. Vilket betyder att jag kan stoppa i den där och låsa fast en webbkamera. Och ha den här att följa mig med en webbkamera helt enkelt då istället. Då får man ju bara tänka på att då går det inte att göra de här 360 graders rotationerna som går annars. Då tar ju sladden emot förstås. Och det är ju samma sak. Kommer så nära så den får svårt att känna. Det är ju samma sak när man kör
med spänningen här bak. Och man kan mata spänningsmata via en USB-kontakt där på baksidan. Och göra firmware update, så det kommer nya mjukvaror hela tiden till den. Men den här adaptern går ju att sätta i en kompakt kamera också, för den som vill det. Tyvärr så fungerar ju inte micken då, eftersom den digitala trådlösa micken bara fungerar med iPhone-appen. Men ja, ljudet får man väl ta upp på något annat sätt. Sådär, nu har vi satt igång vår swivel här. Jag lovade att göra ett nytt demo på den. Man sätter alltså i den här, och har man en iPhone så finns det en kabel in som man kan sätta där, och då får man lite fler funktioner. Så där kan man sätta fast den då. Sedan är det den här markören gör att den följer. Och just nu har jag den i sports mode med autotilt, så man ser att den tiltar med där. Sen kan jag alltså gå runt här, och den följer efter mig hela tiden. Och den kan gå runt 360 grader. Och den här innehåller alltså en mix, och det kanske är smartast om jag sätter den så, för då hör ni mig bättre. Sen kan jag alltså gå runt här. Sitter den andra kameran som jag spelar in med. Jag gick här bakom och går väldigt sakta, så ja, den kände av det. Sen kan jag ju skynda mig lite. Och den hänger med. Och jag kan hoppa, som sagt, var den tiltar. Inte så mycket. Jag hoppar inte tillräckligt bra. Men då är den i sports mode alltså. Och då blir det ju väldigt ryckigt. Så man kan ha den i normal mode, så blir den inte så ryckig riktigt. När man har lektioner och så. Jag blir andfådd av det. Men ni ser, den hänger ju med väldigt bra, va? Kom igen. Nog lite för nära. Se hur långt ifrån jag var. Ungefär 2 meter. Men den hänger med väldigt bra, man är en bit ifrån. Duger det som demo på den? Eller vad säger ni? Stänger vi av det.